Det vi har gjort är att vi river den översta våningen som tidigare var fläktrum och biytor och skapar då två fullvåningar, toppmoderna kontor. Då. Kontoret är flexibelt kontor, bra takhöjd 280 och panoramafönster, vilket innebär att man har fantastisk utsikt egentligen åt samtliga väderstreck. Hyresgästen, advokatfirman Vinge, tar då dels del av plan 8 och del av plan 9. Och de hyr ungefär 3600 kvadratmeter. Och nu i dagarna så har vi gjort klart med en annan hyresgäst som tar ungefär 600 kvadratmeter på plan 9. Detta innebär att vi har två mindre ytor kvar i påbyggnaden. Och det är en yta på plan 9. Motsvarande ungefär 400 kvadratmeter med utsikt över Drottningtorget, Lilla Bommen. Och sen har vi en yta på plan 8. Motsvarande ungefär 500 kvadratmeter där man då har utsikt över innerstan och man skymtar Älvsborgsbron i bakgrunden.